on point. Nej! Okej. Vad gör jag med hår? Är vi redo? Hej på er allesammans. Den här videon kommer bara vara en... Bara att vara typ en snabb liten haul. Från Mad Lady. Och sen ska jag berätta lite om deras skönhetskampanj som börjar idag. Men vi tar det sen. Jag tänkte börja med det jag har köpt därifrån. Seriously, vad gör mitt hår? Alltså... Jag tänkte börja med att visa två små toppar här. Och då har jag först en sån här topp. Som man ser typ överallt just nu. Alltså sån här high neck. Eller det kallas... Vad kallas det? Halternecks heter de. Jag tror man brukar säga halternecks. Och jag har inte någon typ av sån här topp. Så därför köpte jag den. Sen har jag en till liten crop top som bara är typ marinblå och vitrandig. Asnygg till liksom kjol, shorts, högmidjade, jeans, vad som helst. Jag älskar crop top så jag har alldeles för många, men... Oops! Sen har jag då lite skönhetsprodukter. Och då har jag först en rouge eller en blush från NYX. Det här är deras NYX Baked Blush plus Illuminator plus Bronzer. Så det ska typ... vara både en rouge, en highlighter och en bronzer i ett. Så det här är väl typ lite såhär en all-in-one-produkt som man kan svepa på kinderna. Den ser verkligen jättefin ut så jag ser fram emot att testa den. Sen har jag en vanlig sån här concealer från NYX. Full coverage concealer. Typ så här concealer in a jar. Och det här är färgen light pale. Så det är bara en ljus concealer som säkert funkar under ögonen. Täcka... blämmor, jag vet inte. Jag har inte provat den än, men... funkar säkert jättebra. Sen har jag ett läppstift från Sleek i färgen Babydoll. Och det är bara ett rosa Babydoll-läppstift. Det är typ så jag kan förklara det. Det är liksom verkligen så här babyrosa. Och det sista jag har är från Real Techniques och det är deras starter set. Så det innehåller typ så här någon eyelinerborste, sån här snedställd, typ ögonbrynsborste och amen, ögonskogsborstar. Så det var typ det jag köpte lite snabbt. Och anledningen till att jag gjorde den här videon var för att jag skulle berätta för er om Mad Lilys skönhetskampanj som startar idag, söndag. Då kommer de ha 10-30% på allt smink på deras hemsida. Och Mad Lily har märken som Real Techniques, Sleek, NYX, Max Factor... lite allt möjligt. Och det gäller att vara liksom snabb nu för att hur länge den här kampanjen ska hålla på är lite oklart. Så passa på liksom nu när ni vet att kampanjen håller på så att ni får er rabatt. Jag själv ska nog klicka hem några saker från Sleek för att jag har kikat på några grejer där. Så nu när det är rabatt så tänker jag passa på i alla fall. Så jag kommer lägga en länk i beskrivningen som tar er direkt till sminkkampanjen. Annars får ni ha det så jättebra så hörs vi i nästa video. Hejdå!